Och imorgon bitti så kör vi vidare. Ni kanske kan få gissa. Får. Sten. Kalk. Vi har verkligen lyckats hitta världens vackraste lilla plats med vilda får som går runt och bara myser. Och så är det en stenstrand. Vi brukar ha på så vågor när vi ska sova. Och jag trodde Robin hade satt på dem för att man hör vågorna så tydligt. Eftersom att det är bara det som låter när man ska sova. Vi vet inte ens vad den här platsen heter. Men här ligger det och så här ser det ut. Skulle Hedda bara äta upp sin morot, går iväg, kommer tillbaka och äter upp den och tar en glass. Så tar hon med sig Sixten så här på en liten promenad när han ska äta upp sin morot. Så ser vi hur de lägger det under en sten. Jag gjorde det. Ja, jag vet. Det gjorde hon också. Busungar. Tjena allihopa, det är en som heter. Jag köper en glass här. Barnen har en tendens att liksom ta fram saker, göra små experiment och sen lämna det där. Det är väl så barn funkar, va? Toalocket. På våran fina toa. Alltså vi är så jäkla nöjda med våran toa. Det fanns en chans att vi skulle byta ner oss, men vi är så nöjda med den här. Trelina, va? Och fin är den också. Fin utanpå. Med bajs i. Den är så sjukt enkel. För det är liksom en hink för nummer två. Och en dunk för nummer ett. När dunken är full tar man ut den. Går ut, tömmer. När hinken är full knyter man ihop påsen. Tar ut den, går och slänger. Och så är det en fläkt här i. Som gör att det luktar ingenting. Absolut ingenting. Vi är så nöjda. Så för er som bygger van och funderar på vilken toalett ni vill ha. Då rekommenderar jag den här starkt. Den finns i olika storlekar.
Den finns i olika färger och utföranden. Funktionen är ungefär densamma på alla. Och bajsa lugnt. Nu fortsätter jag städa. Den här har typ åkt ner eller något. Nu kan man inte stänga. Jo! Ah. Det känns som att allting bara går sönder. Grej efter grej i bussen. Så nu trodde jag att lådorna hade gått sönder också. Häromdagen när vi vaknade upp, då har vattenpumpen börjat låta så här. Du, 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 du. Och Robin felsökte massor och hittade ingenting fel. Så vi åkte och köpte prylar för att kunna installera en liten knapp. Bara så länge. Så vi kunde sätta på kranen bara när vi skulle använda den. Lägg så, pappa. Vattnet är inte på. Pappa. Nej. Pappa. Ska jag bara. Visst lärde jag mig att cykla när jag var 6 år. Prova nu. Sorry då. Och i morse, när vi vaknar. Sätter på och det låter ingenting. Det är så märkligt. Mm. Typiskt. Typiskt. Och på tal om grejer som vi ska fixa här inne, så håller vi ju på fortfarande med de här bakdörrarna som vi har hittat. Vi har velat ha bakdörrar på bussen hur länge som helst. Och har äntligen hittat, efter flera års sökande, så finns det ett par bakdörrar till salu i England. Nu har vi lagt handpenning på några tusen. Och trodde vi hade ett sätt att få hit dem. Det var ett par som skulle flytta från England till Sverige. Men nu har de valt att separera. Så nu är det lite så här. Vi har kollat lite andra alternativ ju. Ja, det finns en snubbe som kör mellan England och Sverige då och då. Men han vet inte riktigt när det blir. Vi vill ha dem nu. Har ni några tips? Vet ni någon som ska åka mellan England och Sverige med stor last? Nej, men det är svårt ju. Ja. Det är svårt att hitta. Ja, men det löser sig. Det löser sig. Nu ska vi åka vidare. Vi behöver fylla på vatten. Vi behöver tömma gråvattentanken. Mm. Tömma toan. Ja. Så tanken är att vi ska åka mot Visby. Vi har bara hittat ett ställe där man kan fylla på vatten här på Gotland. Ja, precis. Som inte är en camping. Ja. Så det är vårt stammisställe. Mm. Och sen ska vi åka vidare till ett ställe som vi står på varje år och älskar. Ser fram emot. Mm. Så häng med! Häng med! Malia, du har glömt en lucka där borta.
har kört en liten omväg bara för att få handla på Stora Coop här i Visby. Alltså det är den bästa butiken jag har handlat på nu med någonsin, tror jag. Det är så sjukt mysigt. Och man tänker så här, nej men hur mycket kan det skilja, tänker man ju. Vänta bara. Ätbara blommor som man kan köpa. Så mysigt. Det är verkligen en så rolig affär och så fint uppbyggd och så här alternativ och lite retro. Men de har byggt upp det här Coopet med kärlek. Vilket jag tycker det är så mysigt. Det blir ju en helt annan upplevelse att gå och handla. Så har de en vintage-avdelning. Älskar den här affären. Och här kan man stå och spela lite så retro-tv med dataspel. Nu är vi på surflogiet och här är vi varje år. Det här är ju ett måste när vi kommer till Gotland. Ofta åker vi hit direkt efter vi har kört av båten, men vi gjorde inte det i år utan vi ville åka upp till Fårö det första vi gjorde. Men alla har ju längtat efter att åka hit, eller hur? Verkligen. Och vi har bokat bord på restaurangen som är här. Och det fanns bara tid 6:10. Det är lite tidigt egentligen för våra rutiner. Rutinen, lite kul, jag säger att vi har rutiner. Det är klockan 20. Okej, okay. Då skor har jag det. Förra året så glömde jag mina skor här. Så kanske lika bra att jag går utan att jag skippar den grejen. För att minimera risken. Let's go.
Jag var tvungen att gå och byta batteri för kameran dog. Och Hedda och Sixten vill ta ett kvällstopp innan vi går och lägger oss. Och våra kompisar. Och deras kompisar. Det är så roligt hur Sixten och Hedda tjatat om att få åka till Surfloget och äta på den här restaurangen. Men jag och Robin satt ju där själva, mestadels av tiden. De kom och liksom, tog någon tugga hit och någon tugga dit. Men annars springer de ju bara runt. Det är inte bara det som lockar egentligen med själva restaurangbesöket. Så nu går vi ner och tar ett kvällsdopp innan det är dags att natta de här små liven. Var det skönt? Ja. Det här är nackdelen med att stå precis vid stranden, en sandstrand. En hel sandlåda här inne. Men det är det värt. Det värsta jag vet är att gå och lägga mig med sand i sängen. Men det är helt oundvikligt. Vi borde verkligen så här bädda tight med överkast och så här sätta fast överkastet ordentligt när vi är på ställen där det är sand. Gör vi det? Nej. Så tänker man varje kväll attans att vi inte gjorde det. Att de skulle bita i pinnen så var det ett fint. Du satt rätt över också. Jag träffade en hund. Och sen när vi skulle leka pinne så råkade hon bita mig här vid fingret. Men vet du vad? Jag tror det är bra om du hälsar på hunden igen. Jag tror att hunden också känner sig lite skamsen. Ja. Jag är skamsen. Att han vill säga förlåt. Vad skäms. Skäms är när man känner att jag råkade göra illa henne. Det var inte meningen. Man känner att man mår lite dåligt över någonting som man har gjort. Som när du råkade hoppa sönder Sixtens, den här gropen. Då mådde du lite dåligt över att du hade råkat göra det. Jag tror att hunden känner så också nu. Vi går ut och säger hej till hunden nu. Hoppar upp på hästen igen. Vi ska gå och lägga oss precis här, men vi har precis fått en fil med en låt som Sixten och hans kusin Charlie har. Och jag är baklundsdansare! Hedda är baklundsdansare. Och jag har hittat på det. Så de har spelat in en låt tillsammans med Kenny, Robins bror. Och vi fick precis den skickad till oss och vi tänkte att vi kan sätta på den. Både du och jag är sjukt imponerade. Mm, verkligen. Så roligt. Och så himla kul grej att göra tillsammans, skriva låtar. Det gjorde både du och jag så himla mycket när vi var små. Mm. Vi har liksom skrivit den och spelat in den. Så har han proddat i hemlighet och nu bara, har vi fått den och vi sitter på den. Nu kör vi.
barnen sover och vi ska gå och äta middag nummer 2. Jag går i förväg, Robin. Vi hade visst glömt lite skor för nu här. Hej! Oj! Mysigt! Ingen kvar. Så börjar släcka dem ner mer och mer. Bäst vi rör oss nu. Vi har haft en så himla mysig kväll. Men det blåser jättemycket. Men det är okej. Och klockan är 11:30 redan. Det känns som att det har gått 20 minuter. Det har gått 4 timmar. Nu ska vi gå och lägga oss. Nästa gång vi ses så är vi kvar på ön. Vi har ju liksom inga så här konkreta mål med saker och ting. Nej, det känns skönt. Jag älskar det här. Det är jätteskönt. Men vi får ju lite company nästa vecka. Vi får company. Big Mac. Company. Och jag känner mig som Adam och Eva. Jag står på skärmen. Och så går de ju och tänker så här. Oj, så jag ser ut. Okej, nu ska vi sova. Tack snälla för att ni har hängt med oss den här videon. Vi ses igen om en vecka. Puss och godnatt. Va? Specialeffekt.